Gunnar Karlsson, chef för den militära underrättelse- och säkerhetstjänsten Must. Vilket är det allvarligaste hotet mot Sverige idag som du ser det? Jag tycker inte det är så enkelt att man kan välja mellan vilket hot som är allvarligast. Det är snarare så att vi lever i en värld där det finns ett brett spektrum av hot som vi både som land och som försvarsmakt och som underrättelsetjänst måste förhålla oss till. Och det gäller hela bredden från det som sker i vårt närområde till terroristhotet. Och om vi stannar vid det som sker i vårt närområde då, hur oroad är du över Rysslands agerande? Jag brukar alltid säga att min orosnivå är en väldigt dålig indikator. Det är liksom inte mitt jobb att vara orolig eller inte orolig, utan det är ju mitt jobb och underrättelsetjänstens jobb att beskriva situationen och göra bedömningar av vad som kan hända. Men det jag kan konstatera är att vi har sedan några år tillbaka en förhöjd nivå av militär verksamhet i vårt närområde. Vi tror att det kommer att fortsätta på det sättet, och det i sig innebär bland annat en risk för incidenter som man inte helt kan bortse ifrån. Vad är det för incidenter du ser framför dig då? I första hand så tror jag att risken finns vid flygövningar av olika slag eller aktiviteter i luften, där när flygplan från olika länder kommer nära varann så kan ganska små misstag leda till allvarliga konsekvenser. Om vi stannar vid Rysslands agerande specifikt då, hur skulle du beskriva det då? Om vi tittar på vad Ryssland gör i vårt närområde så ska vi första konstatera att det är ju en del av en försvarsreform och ett agerande som gäller hela Ryssland, inte specifikt bara för vår del av världen. Vi ser hur Ryssland fortsätter utvecklingen av sin militära förmåga genom allt mer kvalificerad övningsverksamhet, genom beredskapsövningar och beredskapskontroller, och vi kommer säkert att få se mer av detta i framtiden. Upplever du att Ryssland beter sig hotfullt eller aggressivt? Vad vi kan konstatera är att det har ju hänt att Ryssland har använt sina stridskrafter på ett sätt som har medfört tydliga risker. Illustrerat i våras till exempel när man med flyg flög över en amerikansk robotjagare flera gånger på väldigt låg höjd. Att det var farligt tycker jag är odiskutabelt, men jag undviker att använda psykologiserande termer. Utrikesunderrättelsetjänsten arbetar också med att identifiera risker för terroristattacker här på hemmaplan. Vad kan du säga om det arbetet? Vår roll när det gäller att möta terrorismhotet mot Sverige handlar om att som utrikesunderrättelsetjänst ge underlag, kanske i första hand till säkerhetspolisen, om de organisationer som har avsikt och förmåga att skada Sverige och om individer som kan ha avsikt och förmåga att skada Sverige. I det arbetet arbetar vi väldigt nära tillsammans med framförallt säkerhetspolisen. Jag vet också att du under Almedalsveckan i år är särskilt intresserad av de diskussioner som äger rum om cyberhot. Det här är också ett område för den militära underrättelse- och säkerhetstjänsten. Vad kan du berätta om riskerna som vi ser där? Samhällsutvecklingen innebär att vi utnyttjar informationsteknologins möjligheter, och det ger ju fantastiska framsteg på många olika sätt, men det medför också risker om man inte skyddar sig på ett bra sätt. Vår roll handlar ju mycket om att förstå hoten. Sen har jag ju också min uppgift som militär säkerhetschef att se till att Försvarsmakten har ett tillfredsställande skydd mot IT-hot. Men att förstå och beskriva hoten är en väldigt viktig roll för oss. Vad är det för förmågor du ser har byggts upp i vår omvärld när det gäller just cyberhot då? Det är ju principiellt två förmågor som finns. Den ena är förmågan att gå in i IT-nätverk och enkelt uttryckt stjäla information, alltså bedriva kvalificerad underrättelsetjänst på cyberarenan. Det är många aktörer som kan det, och vi vet att vi är utsatta för den typen av underrättelseinhämtning här och nu. Det andra hotet handlar om att kunna angripa någons IT-system och skada dem på olika sätt. Och det vet vi också att det finns statsaktörer som bygger upp en förmåga för att kunna göra det. Och då kan det handla om att till exempel slå ut energinät? Det handlar just om att skada eller slå ut viktiga samhällsfunktioner, eller för all del också kanske viktiga militära funktioner, men att åstadkomma så mycket skada som möjligt med angrepp som det kanske är väldigt svårt att klarlägga var de kommer ifrån.